och Susanne här. Jag tänkte, nu kommer en liten bonusvideo här. Jag tänkte sjunga för er igen. Och hoppas att det blir bra. Har sjungit över en del i alla fall. Och jag tänkte sjunga den här låten Bumpy Ride. Jag har sett väldigt många göra musical på den. Och den låten är bra, men den är också ganska snabb den låten. Så jag hoppas att jag inte snubblar så mycket över texten. Och det är ju då artisten Mohombi då som sjunger den. En kille. Och ja, det vet nog de flesta säkert, men i alla fall. Jag ska inte ramla så mycket, men då vet ni i alla fall vad det är för låt jag kommer sjunga. Så nu tänkte jag sätta igång här. Och hoppas att det blir bra. Som sagt, jag är ingen artist, så att jag tycker inte att ni ska ha jättestora krav på mig. Jag tycker det är fel av vissa att ställa så höga krav på mig när jag dessutom är väldigt sjuk. Och det här är liksom bara en hobby liksom, så att jag tycker inte att ni ska ställa så höga krav. Jag tror att de flesta gör nog inte det. Så. Men då sätter vi igång. Bang bang what about it yo, bring a rock it up before you take it slow, girl, let me rock you like a red rodeo, and be a bumpy ride, boom bang bang what about it yo, gonna rock it up before you take it slow, girl, let me rock you up like a rodeo, it's gonna be a bumpy ride, boom bang bang what about it yo, gonna rock it up before you take it slow, girl, you're rocking like a rodeo, it's gonna be a bumpy ride, pull you over, pull you under, make your body surrender to mine. Gonna make myself a do whatever, cause I know you're one of a kind. Who can love you? Nobody hold you. Nobody make your body whine like me. You will never find someone like me. You love you. Hold you, nobody make anyone like me. You will never find someone like me. Boom bang bang, where your body up? Gonna rock it up before you take it slow, girl. Let me rock you up like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Boom bang bang, where your body up? Gonna rock it up before you take it slow, girl. Let me rock you up like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Being around now, cause your body's what you plan. Plenty of stuff. Take it down to the bottom. Work it all the way to the top. Who can love you? Nobody hold you. Nobody make your body one like me. You will never find someone like me. You love you. Nobody hold you. Nobody make your body one like me. You will never find someone like me. Boom, boom bang bang where your body go. Gonna rock it up before you take it slow. Gonna be rock you up like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Boom bang bang where your body go. We're gonna rock it up before you take it slow. Gonna let me rock you up like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Boom bang bang where your body go. Gonna rock it up before you take it slow. Gonna let me rock you up like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Up with my love, get you're gonna get it tonight. I'm focused, I'm ready, girl, I'm gonna give it to you right. I'm gonna pull you over, I'm there, better surrender to mine. You make yourself a do whatever. No, you're one of a kind. Oh, boom bang bang where your body go. Gonna rock it up before you take it slow, girl. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Boom bang bang where your body go. Rock it up before you take it slow, girl. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Boom bang bang where your body go. We're gonna rock it up before you take it slow, girl. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Body go. Rock it up before you take it slow, girl. Rock you up like a rodeo. Be a bumpy ride.
ursäkta. Förlåt att det blev lite knasigt där på slutet, men jag fick lite svårt att andas, så. Men annars tycker jag att det gick ganska bra. Jag hoppas att ni tyckte om det, så tryck tummen upp om ni älskar och gillar mina sångvideos. Och även såklart den här då, så skulle jag bli jätteglad. Och kommentera nedan som vanligt. Och ni som är då nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i Säsongskvar-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på klockansymbolerna nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat, så syns vi imorgon igen. Det här var bara en liten bonusvideo som jag gjorde. Och tack så mycket för att ni tittade och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, gulliga, rara, fina människor. Och som vanligt så skriver jag också beskrivningen för er som fortfarande inte vet vad jag heter på de andra sociala medierna där ni kan följa mig. Musical.ly, Instagram och Snapchat. Ursäkta om jag pratar lite fort ibland. Det är någonting jag gör automatiskt, så att det är ingenting jag tänker på. Men och ja, vi ses snart igen och nu säger jag hejdå!